Ja. Välkomna till det här avsnittet på YouTube här. Som ni såg sköt jag några skott här på en plåt som är upphängd här. Perfekt att skjuta på, för då får du ett svar direkt. Så du vet om du träffar eller bommar. Jag fick några frågor här på sociala medier om Palmemordet. Det var faktiskt därför jag gjorde det sista skottet. För att visa hur rekylen blir, den vinkeln och ja, även se hur nedslaget blir i för det verkar ju som den här mannen som sköt. Det vi vet i alla fall är att det är en man. Det är vi ju säkra på. Ja, vi kan fortsätta lite snacket här då om det här Palmemordet. Jag flyttar på mig lite för det blåste så väldigt där borta. Jo, som ni såg där så gjorde jag en simulering av själva skottet då som den här mördaren ska ha skjutit mot Olof Palme. Och det är ju ett skott då som träffar mitt i ryggen Olof Palme, och han avlider ju i stort sett före han går i marken med huvudet före där då. Jag har faktiskt läst stora delar av obduktionsprotokollet, och det är ju ja, där slog jag av allt som fanns. Det fanns inga nervs allt, det bara kapa allting i hela kroppen och för att träffa perfekt. Det slog av både matstrup, kotpelar, allting liksom. Så att det skottet är ju ett skott som är perfekt, skulle jag vilja säga faktiskt. För det är jag som lite skytt, lite jobba lite inom försvaret, även inom polisen. Vi ser ju, om vi tittar på de vittnesförhör som finns på den här mordplatsen, så verkar det ju faktiskt som att det här är en mycket kompetent person som skjuter. Professionell skulle jag vilja säga. Han gör också någonting som är intressant, som flera av vittnesmålen säger då. Vittnesmål så, det kan du aldrig ta för 100%, för det är aldrig 100%. Men om du lägger upp flera vittnesmål så blir du starkare. Och det är ju flera stycken då som säger vissa saker då i det här fallet då. Och det finns ju faktiskt de som påstår att personen då som att de hade ett sällskap ett tag. Det var tre personer man såg. Så den här mördaren, den liksom gick med paret Palme en kort sekvens där. Och i så fall så utbyter de några ord kanske. Det kan vara så att den här mördaren som var utländsk ville försäkra sig om att det verkligen var Olof Palme, så han inte skjuter någon som inte är Olof Palme. Så han kan ju ha sagt, är det Olof Palme eller någonting sånt här? Så det behöver inte alls vara ett långt samtal, men det verkar ju faktiskt som
på de här vittnesmålen att det har funnits en kontakt mellan mördare och statsministern. Flera vittnesmål säger också att det såg ut som makan och Lisbeth, att hon gick lite före Olof Palme. Och det är också intressant då, för att nu var det någon som ville få till att skottordningen var omvänd, och det är möjligt. Det kan vara också så att Palme skjuts med det andra skottet, men troligtvis så skjuts ju Palme med det första skottet. Han rasar då framlänges. Det är korsslutning i kroppen, så det blir en smäll rätt i gatan. Mördaren då, som har skjutit i den vinkeln, han kanske till och med har tagit på hans axel. Han flyttar då väldigt, väldigt snabbt över sin revolver då, som det är, mot och skjuter mot Lisbeth. Som ni såg, så det gäller att ha snabba reaktioner. Och det verkar den här skytten som avliva mer eller mindre vår statsminister 28 februari 1986. Han verkar verkligen ha varit en professionell person. Just det där när, som jag pratade på förut i den här rasar kameran, så han flyttar ju då över revolvern väldigt snabbt enligt de här vittnesmålen, och skjuter då på ett Palme har han ju då skjuter på kanske ett avstånd på 10-15 cm, så nära ett påsittande skott som det går att komma egentligen. Trycker han pipan i emot honom, så det gör han ju inte, utan är så nära det går att komma då. Men Lisbeth då, hon är ju alltså en bit bort, och han gör egentligen ett identiskt skott på henne också. Men hon har då på något vis dragits med lite framåt. Han är givetvis påverkad av rekylen. Ni såg hur jag sköt här, samma vinkel med 9 mm Glockpistol, vilket har då en mildare rekyl än en 357 Magnum då, som mördaren ska ha haft då. Och han är påverkad av rekylen, men flyttar ändå över så pass snabbt och avlösar ett skott till. Det tyder ju på att det här är ju en person som han är mycket kompetent, skulle jag vilja säga då. Sen sker det väl fler händelser där som jag tycker är intressant. Det är att vittnet säger då att efter han har skjutit andra skottet, så går han och steg bakåt, observerar på det här att han har oskadliggjort det här statsministern. Det är hans mål, och det är klart. Han behöver inte göra något mer. Han hölstrar då sin pistol, eller revolver. Hade det varit en pistol hade vi sett hylsor. Så det är ju en revolver. Han hölstrar då. Och att han gör det i det ögonblicket, det är också typiskt. Ska man säga då? Typiskt. Någon som är lite tränad på det här och har kört den här typen av scenarier, eller inte kanske mördarscenarier, men just skytte helt enkelt. Combat-skytte. Och han är så pass snabb med det, vad jag har förstått. Så det tyder ju också på att det är en professionell person. Han försvinner då från mordplatsen också väldigt. Han stressar liksom inte därifrån, fast det går oerhört smidigt ändå. Ni såg kanske när jag sköt här i första sekvensen, väldigt lugnt, jag tog ett väldigt lugnt.
men det liksom flöt bara och så var inne och sköt i målet. Och det känns som att den här personen, han har gjort på ett lite liknande sätt då. Han tar reda på att det är rätt offer han har. Han skjuter ett skott som han vet är direkt dödande. Han observerar vad han har gjort. Han ser att det är klart. Och han drar sig ur situationen. Det finns ingen Christer Pettersson som skulle ha agerat på det sättet. Och det finns heller ingen Skandiaman som skulle agera på det sättet. De har inte den profilen eller gärningsmannaprofilen, någon av de här personerna som har då blivit utpekade som misstänkta mördare. Utan det här är en person som antingen har militär, polisiär eller säkerhetstjänst bakgrund. Han är definitivt mycket van vid skjutvapen. Och det är ju också en sak som säger att det här är större. Det är ingen ensam galning som blåser ut ljuset för vår statsminister där 1986. Utan det är nog betydligt större som ligger bakom. Och vem det är som sköt, det kanske spelar mindre roll, men orsaken och allt det här, det finns ju massor med teorier och så här som hur det går att spekulera i, men jag tror att anstiftaren går att hitta österut till det här mordet då. För att det kan faktiskt ha att göra med det som vi ser idag här som är aktuellt. Med det här NATO-anslutningen, Sveriges. Sverige var ju alliansfritt och neutralt. Men vi hade då ett långtgående ändå hemligt då, samarbete med västmakter då, som England, Storbritannien och USA, med underrättelseinhämtning och så vidare. Ända sedan egentligen NATO bildades då, några år efter det. Och det var ju väl känt bland högsta politiska ledningen inom socialdemokratin i Sverige då. Men det där tror jag att de visste ju om det i Moskva till exempel redan på 50-talet genom vår kära Örnen, kodnamn Örnen. Det är alltså Stig Wennerström som var flygöverste, var han väl, en landsförrädare som lämnade ut vår försvarsplanering till Moskva då. Så att det var ju välkänt där, men svenska folket visste ingenting om det här samarbetet. Och vår kära DC-3, som blev nedskjuten, det är ju också ett plan då som var ute på spaningsuppdrag och lämnade uppgifter då till framförallt då England och vidare till USA. Och det visste väl då Sovjet om, och det finns faktiskt vissa som har pekat på att det kan ha varit så att uppgifterna kom från Wennerström och han såg till med de uppgifter han lämnade gjorde att de kunde skjuta ner det planet då. Och det var ingen som de erkände då. Utan det tog ju många, många år. Jag tror det var 91 eller så där, så de erkände först att de hade skjutit ner DC-3. Och sen var det väl 93
1973 som vi själva då erkände att vi hade ett sånt här långtgående samarbete med västländer. Så att det finns lite saker där som kan tala för att det har något med Palmemordet att göra. För Palme var en tidigare utbildad inom underrättelseförband i Sverige och hade ett sånt tänk. Så att det finns möjligheter att det ligger något i det faktiskt, att det kan vara någon stor politisk sak där som gjorde att gränsen mellan öst och väst, den gick på Sveavägen 28 februari 1986 och tog en ände med förskräckelse där. Så men ja, det är förhoppningsvis så kommer den här riktiga sanningen fram någon gång då. Under min livstid, hoppas jag. För det vore mycket intressant att få reda på vad som verkligen hände. Och om den här skytten är vid liv fortfarande och så vidare. Men jag tycker faktiskt, om man läser bakåt i historien om vår statsminister Olof Palme, så tycker jag nog faktiskt att det är mycket som visar att han var en väldigt bra statsminister. Han representerade en helt annan socialdemokrati än den som finns idag, som satte Sveriges säkerhet i första rummet. Om vi jämför med idag, vi hade en stark försvarsmakt på den tiden. Vi hade en väldigt, väldigt liten invandring. Olof Palme var noga med att säga att de vi tar in i landet måste vi integrera och så vidare. För annars kan de sprida olycka över oss, sa han. Det var väl den uttryck han hade. Så att de vi tar in måste vi integrera. Och det hade han ju bevisligen väldigt rätt i. Han var också emot EU-samarbete. Då var det ju EG. Och det var ju liksom, det gick ju med i arv från Tage Erlander som Olof Palme hade gått under i många år då. Så att det var en helt annan socialdemokrati än idag, och de verkligen käppjaga kommunister försökte få bort dem från, de skulle inte vara i positioner som kunde påverka vårt land då. Och det kom ju också fram genom den här IB-affären. Som i sig själv är mycket intressant. För där har du då Jan Guillou som avslöjar den. Och han är då, har nära kopplingar eller nära kontakt med en KGB-agent. Och får även betalt av KGB. Och den kontakten ska han ha haft i 5 år. Och jag tror inte man kan säga om någon att har du kontakt med KGB i 5 år, då kan du nog faktiskt räkna dig som agent eller inflytsagent. Så man kan nog räkna med att han fick mycket information om IB från KGB som han använde för att slå sönder det då. Så han är ju också en landsförrädare, kan man väl nästan säga då. Spion i alla fall då. Och han var ju också dömd för spioneri. Så att det var väldigt mycket som hände då i slutet av kalla kriget. Ja, hela kalla kriget egentligen, den perioden där. Så att jag tror inte det här med att vi har spelat under täcke då med västmakterna och inte varit med öppet, utan vi har kört på vår neutralitet. Det har nog gjort en hel del skada faktiskt då. Om det skulle vara så att, vi säger då DC-3 och besättningsmedlemmarna där, deras familjer. Det skulle inte ha behövt hända om inte vi hade haft det där utbytet och Moskva och Sovjet har vetat om det. Vi har Palmemordet eventuellt som också har någon koppling till det. Som kanske heller inte hade inträffat. Olof Palme har fått vara
statsminister ett antal år till och varit med i det politiska rummet. För han, det var en mycket, mycket intelligent person och han hade mycket erfarenhet från underrättelsetjänst, försvarsmakten och så vidare och satte Sveriges säkerhet främst. Även om det finns då kritiker som säger att han gick i Sovjets fotspår, men det är, när man verkligen går in på djupet och ser vad han gjorde och ser hur han agerade och så vidare, så han höll ju en balansgång, men han var alltid trogen Sverige och Sverige stod han närmast. Det finns egentligen inga tveksamheter om det. Däremot ska man säga, jag är ganska övertygad om att i hans regering, i hans närhet, fanns det då inflytelserika agenter som var i direkt koppling till KGB. Och de kan också vara en orsak till att Palmemordet kunde inträffa. Men vi ska faktiskt förflytta oss lite tillbaka till mordplatsen och just det skottögonblicket då som är intressant och den här vinkeln och så vidare. Men innan det så vill jag tillägga en grej. Jag pratade ju, sa ju det, Olof Palme var upplärd inom underrättelsetjänst och så vidare. Det är vissa som vill hävda att det är ett mötescenario som inträffar då när han träffar mördaren. Att han är därför han går den vägen, ska träffa någon person om någonting och det är en fälla helt enkelt. Det kan mycket väl vara så. Men det sker en intressant grej när de korsar Sveavägen. De går ju över Sveavägen en bit längre upp då, norrut då, så att säga. Och tittar in igen med skyltfönster. Och det är ju en typisk sån här underrättelsegrej. Man går mot ett skyltfönster, tittar i skyltfönstret, ser, vad har du? Är det någon som förföljer dig och så vidare? Och det är möjligt att Palme faktiskt, att det var ett litet test där han kollade, har han några som följer efter? Och så vidare. Och det kan han ha gjort om han var på väg till något möte eller ja, och så vidare. Så att det är faktiskt en intressant grej där, att titta in genom skyltfönster. Det är typiskt för att kontrollera miljön bakom sig i en stad då. Men vi går tillbaka till skottögonblicken nu. Det verkar ju som, vissa säger ju det, att mördaren haft någon form av kontakt med Palme innan han skjuter. Ska ta fram här min Glock, den är oladdad nu. Jag visar er så att ni ser det. Säkerheten är alltid nummer ett i skyttesammanhang. Aldrig någon finger innanför, om du inte vet vart du har målet och så vidare. Säkerheten alltid är främst. Men jag ska visa er här hur, då får vi tänka det här som en revolver och inte en pistol nu då. Jag har tidigare ett inslag faktiskt skjuten med 357 Magnum på plåt. På ett avstånd för att visa rekylen där då. Så vi ska länka in det inslaget i det här inslaget för att visa det, tänkte jag. Men mördaren då ska ha enligt vittnesmål vara cirka 1,80 cm lång. Jag är 1,76 så jag är lite kortare. Men han ska då ha skjutit lite snett neråt mitt i ryggen på Palme. Och det sägs även att han ska ha tagit med en hand på hans axel. Det såg ut som det var ett sällskap på tre personer. Och när han då skjuter så nära han kan ett påsittande skott. Han trycker av helt enkelt. Då får han ju en väldig rekyl, va? Det är en 357 Magnum. Hållande med en hand. Det trycker till. Han flyttar då över till då makan Lisbeth Palme och skjuter ytterligare en gång. Hölstrar sedan vapnet. Effektivt, lugnt och sansat. Titta vad han har gjort. Det är klart. Drar sig ur situationen. Det är
en professionell mördare. Vi fortsätter lite grann om det här Palmesnacket. Jag har ju lagt märke till nu på YouTube att det är, finns ju en hel del privatspanare, eller vad man kan kalla dem, i det här Palme-intresset kring mordet. Och det har väl exploderat lite grann sen Christer Petersson, åklagaren där, mer eller mindre pekade ut Skandiamannen, så verkar det som fler har vill undersöka det här mer faktiskt. Och det är flera som gör YouTube-filmer, de provspringer den vägen upp för trapporna där mördaren har sprungit och kollar vilken tids, vad tar det för tid och så vidare, och hur känns kroppen efter att ha sprungit upp trapporna då. Jag kan väl säga, jag har faktiskt själv varit där och sprungit den för att testa. Nu är det några år sedan. Jag var då väldigt vältränad. Var med i militärlandslaget och så vidare. Men jag tyckte faktiskt att när man kommer upp för på krönet på trapporna där, från att ha startat igång helt ouppvärmd. För jag kan inte säga, jag tror inte mördaren var direkt uppvärmd, utan han hade nog stått där och väntat kanske ett tag då, stilla. Och smög mig upp bakom Palme och Lisbeth då. Men oavsett så studsade upp för trapporna, som vittnesmål säger att han gjorde. Det är ju också ett tecken på att det är ju inte vilken slashas som helst det här, utan det är ju en person som har mycket god fysik skulle jag vilja säga. Så att det finns väldigt mycket som är intressant i det här fallet. Och jag tycker de här killarna som gör de här YouTube-inslagen, de har ibland jättebra synpunkter att komma med. De är jätteduktiga. Och sen har vi ju Nestor i Palme-caset, journalisten Gunnar Wall, som har skrivit mycket böcker om fallet och är väldigt påläst. Och har egentligen forskat kring Palmemordet ända sedan det hände egentligen. Han har jättemycket bra synpunkter. Och jag tror inte någon av de här som är riktigt inlästa på fallet tror att det är någon Christer Pettersson eller någon Skandiaman som har varit den som höll i revolvern när det inträffade. Men jag tänkte jag ska avsluta här med lite skjutträning, så jag håller mina färdigheter vid liv här nu. Det är ja, vi är ju lite utsatta nu i Sverige med tanke på vad som sker från öst. Det har ju till och med den mest försvarsovänlige förnekaren att vi behöver ett försvar börjar ju förstå att vi behöver det. Så att det är väl bra om vi håller oss uppdaterade och tränar upp oss. Så jag tackar för den här gången och hoppas vi får möjlighet att göra något mer sådana här inslag om kanske det här fallet och så vidare. Nästa gång kanske får provskjuta på mordplatsen, se vart kulorna hamnar. Nej, skämt åsido, men det är också en grej där, de här kulorna som är upphittade efter, det är nog högst troligt att det är de kulorna som har träffa Olof Palme. För det är att de ligger ju där i där man har räknat fram att de bör ligga, så att det är nog de kulorna, och det är inte något som är utlagt i efterhand. Däremot så är det väl vissa saker som efteråt då, hur man tog hand om dem och så vidare, som inte är kanske riktigt utfört som det borde ha gjorts då. Men att det är rätt kulor, det är jag ganska säker på då. Ja, men det var allt för idag. Vi hörs vidare och ha det så gott.